Medan museibyggnaden i Linköping har stängt för renovering jobbar de flesta ändå på som vanligt. Museets konservator Johanna Palm Eivis och hennes kollega Josefin Jansson har fullt upp. Vi befinner oss i slottsbiblioteket, eller biblioteket på Linköpings slott, som är en del, numera en del av landshövdingens privata bostad. Vi är ju här, vi är konservatorer på Östergötlands museum för att konservera ett bemålat renässanstakmåleri. Problemet med det här taket var att det flagade väldigt mycket. Färgen satt löst på stora partier av takmåleriet och mycket färg hade redan fallit bort. Så initialt så började vi med att konsolidera färgskiktet. Och det innebär att man tillför ett bindemedel för att fästa färg som håller på att trilla bort. Och sen blir det en slags rengöringseffekt samtidigt som man fäster tillbaka färgen. Taket är målat med linfärg, vilket innebär en viss problematik när man fäster tillbaka färgen. Den är något komplicerad att arbeta med. Taket är målat slutet på 1500-talet och finns en datering cirka 1580. Och det var då som Johan III var kung och hade det här som ett av sina kungliga slott. Och det är typiskt renässansmåleri med ett schablonmålat mönster. Och delar i måleriet är också handmålat. Rummet kallas också renässansrummet på grund av takmålningarna. Troligtvis så hade man ju förlagor, mönsterförlagor som cirkulerade, liksom, som kom utom, kanske från Tyskland eller utomlands ifrån. Så att hur man skulle måla hade man troligtvis sett någon annanstans och hämtade inspiration därifrån. Har inte vi riktigt studerat exakt vilka färglagen som ligger på varandra, men den ljusa själva takmåleriet har ju troligtvis målats med någon ljus bakgrund, färg, grå, ljusgrå. Och sen har man då delat in och målat de här fyrpassformade fälten och sen sist har man schablonmålat det här mönstret. Så det har ju utförts olika etapper. Men de måste ha haft ställningar som vi har idag, fast lite enklare. De är unika för att de målade här liksom under den här tidsperioden. De är platsgjorda för att vara här. Det löper ju runt hela rummet som en bård. En bemålad takfris, invitationsmålad takfris. Så den är målad med skuggor för att ge något slags tredimensionell verkan. Den frisen är målad med kalkfärg på puts och den var väldigt skadad. Putsen satt på många ställen lös. Så den putsen har vi initierat med nytt kalkbruk och lagat upp bortfall. Och retorat i lagningar och störande skador. Troligtvis är den samtida med takmåleriet. Taket har under en lång tid, hur länge vet vi inte, men varit övertäckt. Antagligen var det väldigt skadat. Och sen så har jag sett någon bild där man ser att det var ganska stora glipor mellan varje bräda. Så det kan ju också vara så att det trillade ner väldigt mycket smuts mellan taket ner på golvet. Man tyckte det var att det blev väldigt skräpigt och sådär. Och så när det kanske trädet har torkat ut och sådär. Så då ville man ville modernisera och man kanske inte tyckte att måleriet längre var modernt. Vid en restaurering år 1919 så plockade man fram. Då genomfördes en stor genomgripande renovering, restaurering av hela slottet. Och samtidigt så hittade man det här taket. Som man då beslutar om att ta fram igen. Och då plockade man troligtvis ner hela taket. Det finns ritningar med uppmätningar av alla bräder och så vidare i vårt arkiv på museet. Och sen så samtidigt så taket var ju ganska skadat. Man ser att det är mycket bättringar gjorda. De är här troligtvis från 1919 års restaurering.
jag vet inte om det är 10 år sedan, men för cirka 10 år sedan så var vi här och gjorde en besiktning. Och sen så ombads vi att ta fram ett åtgärdsprogram för det här, för de här målningar och åtgärder, framtida åtgärder. Och i år så kom arbetena till stånd genom, och då är det ju i Statens fastighetsverk som är våran beställare och som bekostar de här arbetena, likaså de förundersökningar som har gjorts. Men det finns 2 ytterligare rum där det finns liknande samtida måleri, och de är också i behov av konservering, och de har vi besiktigat tidigare, men huruvida de kommer att åtgärdas vet vi inte ännu. Men vi har fått delvis i uppdrag att vi ska gräva lite mer i våra arkiv och se vad vi hittar, och även i andra arkiv om det finns dokumenterat vem som skulle kunna gjort målningarna.